Hej! Jag tänkte säga något kort om betalningsföreläggande och handräckning. Och lagen heter lag om betalningsföreläggande och handräckning. Ganska logiskt faktiskt. I vilka lägen är det här aktuellt? Jo, om det finns en fordran, alltså någon har en skuld till någon annan exempelvis. Och den här personen som är skuldsatt, alltså gäldenären, betalar inte i rätt tid till borgenären. Och borgenären är ju intresserad av att få betalt givetvis för sin fordran på gäldenären. Och det man kan göra då det är ju givetvis som vanligt att man kan stämma vederbörande till tingsrätten för att få prövat saken i domstol. Men att stämma någon med tingsrätt är relativt kraftfull åtgärd, ganska kostnadskrävande kan det ju bli om man förlorar exempelvis. Och det kan också kräva väldigt mycket ansträngning och psykiskt jobbigt kan det vara och sådär. Så att man vill helst undvika att ta ett ärende till domstol. Och då kan man göra på lite andra sätt för att i olika situationer för att undvika då ett domstolsärende. Och man kallar ofta det här för en summarisk process. Alltså någon slags förenklad process för att få rätt utan att gå via domstol på så sätt. Och det här är då en form av sån här summarisk process. Och vi kommer sen in på vad man kan använda ett utslag om betalningsföreläggande eller handräckning till. Alltså hur man faktiskt kan få detta verkställt sen. De allra flesta skulder är ju faktiskt så här att det finns en samsyn, alltså båda parterna är överens om att det finns en skuld. Och det kanske bara är så att den ena parten inte kan betala. Parten kanske vill betala, är överens om villkoren och allt så här, men man har inga pengar exempelvis. Och då är det ett så kallat en otvistlig fordran. Båda är överens om det och då är den summariska processen, alltså det här betalningsföreläggande, att föredra framför rättegång faktiskt. För att är man ändå överens så behöver man ju inte gå till domstol för domstolen ska ju avgöra ärenden om man inte är överens. Ja, det var lite kort om inledningen till vilka lägen man använder det här. Då ska jag börja säga lite om de olika paragraferna. Vi går igenom några stycken här. Första paragrafen så står det att ett yrkande om att någon ska åläggas att fullgöra en förpliktelse får prövas av Kronofogdemyndigheten enligt denna lag. Ja, där ser vi alltså att det är Kronofogdemyndigheten som är den instans, den myndighet som prövar om betalningsföreläggande och handräckning. Så står det att det är då tre saker de kan pröva. Betalningsföreläggande, vanlig handräckning och särskild handräckning. Vi går igenom dem lite kort här. Andra paragrafen. En ansökan om betalningsföreläggande får avse åliggande för svarande att betala en penningfordran som är förfallen till betalning om förlikning i saken är tillåten. Här handlar det alltså om en penningskuld. Och i sådana ärenden där den är förfallen till betalning, alltså sista betalningsdatum har varit. Och dessutom i sådana ärenden som är dispositiva, alltså där parterna själva kan bestämma. Det finns ju indispositiva situationer, alltså där parterna inte kan bestämma över hur det ska bli. Det kan vara exempelvis ersättning i form av om man, så här, vad heter det, underhållsbidrag och sånt. Där det finns tvingande lagregler vad det är som ska gälla. Men de allra flesta fallen är ju faktiskt dispositiva. Alltså där parterna har möjlighet att själv träffa avtal om att frångå vissa avtalsvillkor eller ja, sådär. Och då kan man ansöka om betalningsföreläggande. Ja, och vi kommer sen till här vad det innebär sen om man får igenom ett betalningsföreläggande. Det andra sättet man kan använda den här lagen på det är att ansöka om vanlig handräckning. Samma sak här, om förlikning i saken är tillåten. Alltså det ska vara ett dispositivt ärende. Och då är det så här att det här kanske främst används till om man har någon
eller ett exempel på det kan vara att en hyresgäst har blivit vräkt från sin bostad och hyresvärden, men vägrar lämna. Och hyresvärden börjar bli otålig och vill bli av med den här hyresgästen som kanske inte betalar sina hyror och sådär. Då kan man inte hur som helst bara gå in och plocka ut den här, utan då får man ansöka om så kallad vanlig handräckning för att, som det står här, avhysa någon. Det är vanlig handräckning. Vi ska se fjärde paragraferna sen. Då har vi särskild handräckning. Och här har vi framförallt den situationen att man har blivit bestulen på någonting kanske. Alltså någon annan har tagit min egendom. Och då är det så att jag får inte återta den här egendomen. Jag får liksom inte gå in till grannen och plocka tillbaka min cykel om grannen har stulit min cykel. Och det får man faktiskt inte för att det är ett brott. Och då ska vi se vilket brott det är. Det är 8 kapitlet tror jag vi är på, va? 8 kapitlet, 9 paragrafen. Brottsbalk. Rubbar man olovligen annans besittning för att själv taga sig rätt, dömes för självtäkt till böter eller fängelse. Alltså självtäkt heter det här. Om man rubbar någon annans besittning av den här egendomen, även om det är så att man själv är den faktiska ägaren till egendomen. Och för att istället då, för att inte riskera att begå självtäkt, så måste man alltså ansöka om så kallad särskild handräckning för att få hjälp att få tillbaka sin egendom. Ja, sen ska vi säga någonting här om ansökan. Sökande ska i ansökan ange sitt yrkande och grunden för det. Det här är viktigt för att om jag ska ansöka om betalningsföreläggande exempelvis för att någon har en skuld till mig, då ska jag kunna bevisa den här skulden. Så att ett skuldebrev här är ju viktigt att kunna visa upp exempelvis. Och anledningen till att det är så viktigt, det är för att när man kommer till 23 paragrafen sen, så ser ni ogrundade eller obefogade anspråk. Om det är så att Kronofogdemyndigheten bedömer att det finns ingen grund eller de kan inte styrka grunden för den här skulden exempelvis, då ska det anses som att svarande, alltså den som då är, ja, den som man har anklagat för att vara skyldig en pengar exempelvis. Det ska anses som att den har bestrider och säger att jag är inte skyldig. Då behöver svaren inte ens inkomma med ett bestridande själv, utan då görs det per automatik. Och då kan man säga att då läggs det ner, och om man då kommer till det snart som borgenär vill driva det vidare, så måste man alltså väcka talan i tingsrätt. Det var det. Sen har vi lite till här. Precis, föreläggande för svarande att yttra sig. Och då är det man ska, om man är svarande då, som exempelvis då en gäldenär, och inte tycker att det här är okej, då måste man svara och säga att jag bestrider det här. Annars så anses det som att man sökande har rätt i sak, och då är det upp till Kronofogdemyndigheten att helt enkelt besluta om betalningsföreläggande exempelvis. Och sen har vi då, ska vi se vad vi ska ta mer. Jag har en liten fusklapp här med vilka paragrafer vi pratar om. 31 paragrafen, bestridande av ansökningen. Ja, precis. Och det är samma sak där som vi sa, att man ska uppmanas att bestrida och man ska bestrida skriftligen. Och sen har vi en paragraf till vi ska ha här, och det är överlämnande av mål av betalningsföreläggande. Eller då de här olika handräckningarna, eller vanlig handräckning ser vi här. Särskild handräckning kommer vi till sen. Till tingsrätt. Alltså om det är så här att att det är tvistligt, alltså parterna är ju inte överens, då bestrider ju svarande det här yrkandet. Då kommer Kronofogdemyndigheten inte kunna besluta om betalningsföreläggande exempelvis, för att det är bara i otvistliga skulder exempelvis. Finns det en tvist i det, så måste man hänskjuta ärendet till tingsrätten som då får pröva
vem som har rätt i sak. För det gör inte Kronofogdemyndigheten. De prövar alltså inte vem som har rätt, utan de bara ser huruvida det finns en tvist kring det eller inte. Och finns det ingen tvist kring det, ja då kan man besluta om betalningsföreläggande. Finns det en tvist, då måste man hänskjuta det till tingsrätten. Det var det. Och varför det här är viktigt att känna till, det är för att genom att göra på det här sättet, om man får rätt till då, eller om Kronofogdemyndigheten beslutar om betalningsföreläggande eller någon av de här handräckningstyperna, så får man alltså en juridisk rätt att återfå det man har lånat ut eller det man har blivit av med. Så. Och det får man genom bestämmelserna sen i utsökningsbalk, som vi kommer kolla lite på alldeles strax här. Det blir en så kallad exekutionstitel som man kan använda för att driva in en skuld. För att exempelvis tvinga motparten att sälja egendom för att få loss pengar så att man kan betala sin skuld. Ofta så är det så här att om man får ett betalningsföreläggande på sig så kanske man betalar, för att då vet man att det här kommer i slutändan leda till att jag kanske måste börja sälja av egendom enligt bestämmelserna i utsökningsbalk som vi kommer till snart. Och då kanske man betalar istället. Men det kan ju vara så att man fortfarande inte kan betala eller så, och då får man gå vidare alltså med ett utsökningsärende med den här betalningsföreläggandet som grund, som då är en så kallad exekutionstitel som vi kommer till snart.